So ayan guys, for today's video, nandito kami ngayon sa park na kung saan yung ginanap yung ball bar dito last week. So konti lang po ang tao today. Hindi katulad dati na hanggang dito mga kaindayan, no? Dito siya. Ayan, pupunta tayo sa Sinunugan. So konti lang ang tao. Grabe yan. So next week mayroon na naman ditong event, kaya yung mga orange dito na container hindi na tinanggal, nilagay na dyan. So ganito po yung area kapag walang event. Napakatahimik, ang sarap maglakad. At makikita mo naman yung mga green na mga forest. So ayan, ang sarap pa ng weather. Medyo mahangin lang siya, pero maramdam mo yung mayroong kunting init. Kaya dito kami dumaan sa gitna, no, dahil yung shadow. Iniiwasan namin kasi nga malamig talaga. So, tingnan naman ninyo, no? Pagdating ng mga July nito, mga kaindayan, as in, punong-puno yan dito. O, ito, tingnan nyo, oh. May mga ano na, bumalik na yung mga malalaking swan. Yung parang gansa to sa atin, eh. Ayan, dito tayo sa kabilang side. Lakad-lakad lang kami ni Bjorn. It's Saturday today. Happy weekend sa lahat. Sa lahat na yung mga kananay. At advance
Happy Mother's Day din sa lahat ng mga nanay at naging nanay dyan. Sa mga single nanay, shoutout sa inyong lahat. Happy Mother's Day. Kaya kami ni Bjorn ngayon, magma-Mother's Day din kami ng walking. Ewan kung saan ang dating namin ito. Ganda talaga ng ano, ganda ng view. Sana nga, always summer na lang talaga, no? Kasi pagka taglamig talaga dito, no? Kala mo nabagyuhan. Wala kang makitang green na pang kulay, kundi puro brown na nakatayo lang lahat ng mga puno at walang kadahon-dahon para siya mga patay na. Si Bjorn? Yes. Kakain kami. Kakain. Kakain kami. Ayan, Toriet. Tignan lang natin. Ganda na kulay, Bjorn, no? Grabe yung kulay ng ano na to. Kala mo ano na eh. Baisa! Oy, oy, oy. Baisa. Leki Baisa. Oh no. Oh no. Oh no. Ew. Lock na ew. Baisa. Hello. Baisa. So dito yung mga kabayuhan. Naloob din pala. Ayo. The horse. Horse taher ko, Bill. Bill. Tita Ambil, oh. Titit. Tita Ambil. Titit. Bye-bye. Tita Ambil. Bye-bye. Sit there. Ja. Vill du ha gå där? Ha? Vill du åka där? Bye-bye. Eller hur? Jo. Så där. Så. Ska gå åka den där sidan. Vill du ha burger? Ha? Vill du ha burger? Ha? Det kanske är säkrast att ni ändå betalar ifall hon ber att skulle ha sin tjänst. Du får inte ta på henne mer. Jag tar det sa dito daw, okay? Pati yan, Toriet. Oj, det Nej, det fattar jag. Men Elina har tagit på sin man bara hängs så mycket. Så har vi så där på pappan där. Och så är det bara hennes. Ja, sen blir det spännande. Nu är det precis på spårvagnen och åker in på stan. Jo, det är det. Till parkeringen. Ja, precis. Och folk swishar liksom. Men jag får. Men vi kunde tyvärr inte få ihop det. Men vi representerar då Spartacus och kommunistiska partiet
För det här mötet är ett jävla viktigt möte. Och vi ska börja med att sjunga en låt som handlar om hur vi måste göra med det här eländet. Det är Mikael Wiehes Vem om inte vi. Världen kan förändras, det gör den varje dag. Det är inte det handlar om nu, vi vill att den ska vara. Ingenting är hopplöst, inget är för sent. Ingenting är avgjort än fast mycket står på spel. Framtiden är möjlig varje dag. Någon måste se till att den blir av. När om inte nu, var om inte här, vem om inte vi. När om inte nu, var om inte här, vem om inte vi. Det gäller våra liv. Det finns en värld att vinna och det finns ett svar att få. Det är inget fel på jämlikhet och rättvisa som mål. Det är krig och katastrofer i girighetens spår. Vi vet det allihop, det finns en annan väg att gå. Framtiden är möjlig varje dag. Någon måste se till att den blir av. När om inte nu, var om inte här, vem om inte vi. När om inte nu, var om inte här, vem om inte vi. Det gäller våra liv. Människan har ett ansvar, människan har en plikt att värna om den svaga, att möta hennes blick, att hjälpa den som plågas och den som är på flykt. Att trotsa flodens virvlar med barnet på sin rygg. När om inte nu, var om inte här, vem om inte vi. So, ayan na si Bjorn. Nakadali na ng kanyang burger. Tapos na nag-arali sa labas. So, hanggang dito po nagtatapos yung aming vlog ni Bjorn for today. From Islatskrugan sa park, naglakad, nagutom, at habang kumakain, nanonood siya ng rally sa labas. So, siguro si Bjorn, magiging din ito, politika din ito paglaki in someday. Thank you so much sa lahat na ng suporta, sa lahat ng mga nagpunta ng ating premiere. Maraming salamat and have a nice weekend everyone. See you on my next vlog.